Välkomna till avsnitt 147. Jag är så tacksam för er, mina följare för jag får ju hjälp av några, några av er. Jag är tacksam att ni har hjärnan i behåll att ni kan tänka logiska tankar och ha sunt förnuft och moral och medkänsla. Vi är inte många, men det är skönt att vi kan samlas åtminstone på nätet även om vi inte känner varandra i verkliga livet. En av mina följare har skrivit till mig gällande den här arbetsplatsolyckan, alltså fartygsolyckan, som min pappa råkade ut med i sin tjänsteresa utomlands. Jag har själv inte tänkt på det här, men tack vare honom så tog jag då kontakt med Kammarkollegiet, som alltså bär ansvar för min pappas tjänsteresförsäkring. Jag bad att få ta del av alla handlingar gällande då min pappas arbetsplatsolycka där han miste sitt liv. Och det fick jag igår i min brevlåda. Då, då, eh, själva, jag vill veta då hur de har utrett arbetsplatsolyckan. I och med att det är minst tusen människor som har mist sitt liv så det är det en väldigt stor, omfattande arbetsplatsolycka kan hända att det är Europas värsta arbetsplatsolycka. Det här är bilaga 1. Det här är då utredningen av den här arbetsplatsolyckan. Alltså, det är så sjukt, så jag vet inte vad jag ska säga. Och när jag var och besökte min pappas arbetsplats för två år sedan, alltså på arkivet på Sjöfartsverket i Norrköping så berättade flickan, då, arkivarien, alltså inte hon som satt och bevakade oss utan henne vi fick prata med, att hon hade inte hört talas om att min pappa dog och inte heller om Estonia-katastrofen. Hon hade läst det i en tidning. Här är tidningen som hon har läst det i. Ja, det är så sjukt alltså att de anställda på Sjöfartsverket har ingen aning om varken katastrofen eller att min pappa arbetat där. Utan de har läst det i en tidning. Nya läget, ett informationsblad för Sjöfartsverkets anställda. Ja, jag vet inte vad jag ska säga. När jag fick det här beskedet ringde jag till eh, generaldirektören för Statens haverikommission, Jonas Bäckstrand. Jag ringde till generaldirektören för Sjöfartsverket, Joel Smith. Och jag ringde vidare till chefsjuristen på Sjöfartsverket, Lisa Levander. Och Därefter kontaktade jag Säkerhetspolisen. Idag har jag då författat ett brev, som alltid, för att jag ska komma ihåg och hur läget ligger så att säga, hos Sjöfartsverket. Så jag kommer läsa upp mitt långa brev för er som är intresserade och höra hur det här egentligen har gått till. En av mina följare skrev också igår att att lyssna på mig var lika roligt som roliga timmen som vi hade. Han på 50-talet och jag på 60 och 70-talet. Och jag kan hålla med. Det här är ju en komedi. Mitt i all tragedi så är det hela en komedi. Alltså en rolig timme. Och det är det som vi sitter här och skrattar åt statsförvaltningen och vår, våra statsministrar, kungar och regeringsmänniskor. Och det är det som egentligen är tragedin. Det är de som styr oss och vi skrattar åt dem. Ja, det är så jäkla sorgligt allting egentligen. Nu läser jag upp brevet som jag idag skrev till Sjöfartsverket i Norrköping. Till ställföreträdande generaldirektör Joel Smith och chefjuristen Lisa Levander. Tack för de oerhört givande samtal jag hade med er bägge igår den 6 februari 2024. Ledsen att höra att inte heller någon av er, på lika vis som enhetschefen för juridik, Åsa Holm, har förmågan att förstå att jag kontaktar Sjöfartsverket enbart för att jag väntat i snart 30 år på att få veta vad min pappa råkade ut för i samband med en arbetsplatsolycka, fartygsolycka, utomlands som gjorde att han förlorade sitt liv och förbjöds att bli begraven. Jag är även ledsen att höra att ställföreträdande generaldirektör Joel Smith, chefsjurist Lisa Levander och enhetschefen för juridik Åsa Holm inte har kunskap om Sveriges lagar. Jag tänker närmast på lag 2014 406 om straff för vissa internationella brott. Eh, paragraf 2, brott mot mänskligheten. Något ni själva uppsåtligt bryter emot i och med att ni fortsätter stödja mörkläggningen och den påhittade konspirationen. Inte enbart mot mig som målsägande för min pappa, utan faktiskt för hela världens befolkning. Jag har förklarat för er alla, om och om igen, att om Sjöfartsverket berättat för mig vad det var som min pappa råkade ut för i samband med arbetsplatsolyckan, vilket ledde till att han förbjöds att få bli begravd, så hade jag inte behövt kontakta Sjöfartsverket, för då hade jag ju vetat det, redan för 29 år sedan. Jag förstår verkligen inte att ingen på Sjöfartsverket kan förstå detta. Det är ju verkligen superlätt att förstå. Jag vill begrava min pappa, men jag får inte det. Därmed ställer jag en väldigt enkel fråga till Sjöfartsverket, som själva uträtt varför jag inte får begrava min pappa. Min enkla fråga är alltså, varför får jag inte begrava pappa? Sjöfartsverket behöver ju bara svara på grund av. Så får du inte begrava din pappa. Svårare än så är det ju inte. Men av någon märklig anledning förstår inte generaldirektör Joel Smith, chefjurist Lisa Levander och enhetschefen för juridik Åsa Holm min fråga. Ni verkar inte förstå att man begraver människor efter det att man har dött. Vet ni vad som är det märkligaste av allt? Ingen generaldirektör eller chefsjurist på Sjöfartsverket under de senaste tre decennierna har någonsin förstått min fråga, trots att det är Sjöfartsverket själva som har uträtt varför pappas kropp inte fick omhändertas och begravas. Mycket, mycket märkligt. Mörklingen av min pappas död eller försvinnande, det vet jag ju inte nu vad som har hänt, startade med att Sjöfartsverkets generaldirektör Kaj Arnés och Sjöfartsverkets chefjurist Johan Fransson, redan samma dag katastrofen inträffade. Och det fortsätter än idag med ställföreträdande generaldirektör Joel Smith och chefjurist Lisa Levander. Helt otroligt faktiskt! vilken grej generaldirektörerna och chefsjuristerna på Sjöfartsverket har sysslat med under de senaste 30 åren. Ställföreträdande generaldirektör Joel Smith tycker inte att jag ska skriva den verkliga sanningen i mina brev utan att jag borde vara ödmjuk och bara skriva snälla osanningar i mina brev. Den verkliga sanningen är att jag har väntat i 30 år, halva tiden av mitt liv, på att få veta varför jag inte får begrava min pappa. Jag är inte ödmjuk längre. Jag är rent ut sagt förbannad helt enkelt. Inte heller detta kan generaldirektör Joel Smith förstå. 30 år, det är väl inget att bli förbannad över. Det är bättre att vara ödmjuk över att det bara än så länge har tagit 30 år, tycker Smith. I och med att ingen på Sjöfartsverket har hört talas om varken min pappa eller i katastrofen valde jag att kontakta Kammarkollegiet i Karlstad. De som bar ansvar för min pappas tjänstereseförsäkring. Jag bad att få ut all dokumentation gällande den arbetsplatsolycka, fartygsolycka, min pappa drabbades av när han på, var på tjänsteresa utomlands. En arbetsplatsolycka som tog hans liv vilket ledde till att han inte fick begravas. Någon kunskap eller vetskap om att alla anställda inom Sjöfartsverket har en liknande tjänsteresförsäkring hade inte generaldirektör Joel Smith, chefjurist Lisa Levander eller enhetschef för juridik Åsa Holm tydligen ingen aning om. Ingen på Sjöfartsverket har, verkar ha haft någon aning om detta. I och med att, att det är min pappas akt på Sjöfartsverkets arkiv, inte fanns några handlingar gällande att min pappa hade en tjänstereseförsäkring hos Kammarkollegiet, eller att min pappa hade omkommit i en arbetsplatsolycka utomlands. Igår fick jag alla handlingar gällande min pappas tjänstereseförsäkring tillsammans med utredningen av den arbetsplatsolycka, fartygsolycka, som tog hans liv. Vilket i sin tur innebar att han förbjöds att begravas. Döm om min förvåning! Utredningen av arbetsplatsolyckan, fartygsolyckan, bestod bara av en framsida av en tidning, Nya Läget, bilagt. En framsida skriven av Sjöfartsverkets generaldirektör Kaj Jarnéus, där ansvarig utgivare var Sjöfartsverkets chefsjurist Johan Fransson. Det vill säga de två statligt anställda som mörklat min pappas död och hela Estonia-katastrofen. Det är som ett skämt. De två som mörklat allt gällande Estonia och för mig personligen min pappa är det som Dessutom de två som utrett i stort sett på, helt på egen hand, utan hjälp av en enda polis eller åklagare. Europas värsta fartygskatastrof, kanske Europas värsta arbetsplatsolycka, där runt tusen människor miste sitt liv. Vid normala fall tar det sju år innan en människa blir dödförklarad efter det att hon, han, har försvunnit. I onormala fall som Estonia tog det enbart en månad innan Sjöfartsverket utrett, att, eh, utrett allt och bekräftat att alla som var saknade var döda. Detta trots att Sjöfartsverket inte omhändertagit en enda av de omkomna, så visste alltså Sjöfartsverket redan efter en månad att alla saknade hade omkommit. Wow! Sjöfartsverket måste ju vara världsmästarna inom de svenska myndigheterna. De är poliser, åklagare och domare. Allt i ett liksom. Genom Sjöfartsverkets utredning av arbetsplatsolyckan, fartygsolyckan, fick jag veta att Sjöfartsverket är en svensk säkerhetsmyndighet. Själv hade jag aldrig hört talas om att vi i Sverige har säkerhetsmyndigheter. Det visar sig nu att det var Sjöfartsverket som kontaktade Statens haverikommission redan tidigt på morgonen när katastrofen inträffat, alltså samma dag, och gav dem i uppdrag att leda utredningen från svensk sida. Sjöfartsverket skulle dessutom ge Statens haverikommission allt stöd. Det visar sig att Sjöfartsverkets generaldirektör och chefjurist inte enbart skulle ge SOK allt stöd, de tog över hela utredningen själva, dessa supermän anställda av Sjöfartsverket. Jag tror inte att någon myndighet i Sverige ha hade större makt än Regeringskansliet. Men så fel jag hade. Sjöfartsverket har högre makt än regeringen. Helt otroligt. Wow, återigen. Jag tror ingen har någon aning vilken säkerhetsmyndighet Sjöfartsverket verkligen är. Mer makt än Sveriges regering. Wow! Jag ringde upp ställföreträdaren, generaldirektör Jonas Bäckström på Statens haverikommission, som bekräftade att Sjöfartsverket var säkerhetsmyndighet och därmed var de som bestämde att Statens haverikommission skulle utreda Estonia tillsammans med, hör och häpna, Sjöfartsverket själva! Det vill säga, inte enligt det normala förfarandet tillsammans med rättsväsendet. Inte undra på att Sjöfartsverket idag har en representant från Sjöfartsverket anställd inom Statens haverikommission, Jörgen Saschau, utredningsledare av Estonia-katastrofen. Jörgen Sachau, som dessutom, som av en ren händelse, samarbetat med och dessutom var en nära god vän med den tidigare chefjuristen Johan Fransson. Haha, ursäkta! Men mitt i allt det fruktansvärt tragiska med att minst tusen människor tvingas offra med sina liv, så blir detta som en komedi. Där generaldirektörerna och chefsjuristerna på Sjöfartsverket spelar huvudrollen. Både år 1994, liksom idag, 30 år senare, år 2024. Vilken korruption, vilket bedrägeri! Samma huvudrollsinnehavare, fast med nya skådespelare. Chefsjuristen Lisa Levander uppgav även hon att Sjöfartsverket var en säkerhetsmyndighet inom det civila totalförsvaret. Det hade något med lotsar och sånt att göra, sa hon. I och med det förstår jag att Estonia inte handlar om en militär händelse utan någon form av civil händelse inom totalförsvaret. Detta gav mig även förståelse för varför Försvarsmakten svarat mig som de gjort. Synd att alla svenska myndigheter inte kan säga rakt ut vad de menar utan tvingas använda sig av olika former av rebusar istället. Jag valde att därmed kontakta Säkerhetspolisen igår. Jag antar att även Säkerhetspolisen är en säkerhetsmyndighet i Sverige. Estonia handlar ju om kungariket Sveriges säkerhet och då krävs ju många säkerhetsmyndigheter om kungarikets säkerhet ska säkras, antar jag. Den verkliga sanningen vad gäller kungarikets säkerhet är väl om det verkligen handlar om kungarikets säkerhet. Eller om det kanske handlar om anställda inom kungarikets säkerhet. Vem vet? Ja, några lär ju definitivt veta. Antagligen några anställda inom kungariket Sverige. Detta borde jag kunna kunnat räkna ut redan vid valet år 2022, i och med att inrikesministern försvann och det hux flux istället dök upp en ung grabb som kallas civilförsvarsminister. försvarsminister, Carl-Oskar Bolin, ansvarig för Estonia-katastrofen. Jag skyller på, att på all kontrollerad opposition som hjälper er mörklägare med att förvilla mig med sitt tjat om militära transporter. De har verkligen lyckats. Jag blir förvillad, om och om igen. I och för sig spelar det egentligen ingen roll hur mycket ni mörklägger och försöker förvilla mig. Den verkliga sanningen finns där ändå. Pappa är fortfarande inte begravd. Det är fakta och det kan ni aldrig ta ifrån mig hur mycket ni än förnekar verkligheten. Den verkliga sanningen är vidare att orsaken till katastrofen eller den omfattande mörkläggningen med den påhittade konspirationen aldrig har uträtts i svensk domstol. Det är också fakta. Det kan ni inte heller ta ifrån mig, hur mycket ni än väljer att förneka det. Verkligheten finns där. Verkligheten är att Sjöfartsverket aldrig berättar för mig vad min pappa råkade ut för som gjorde att han förbjöds att bli begravd. Sjöfartsverket har svaret på min fråga, varför får jag inte begrava pappa? Det hjälper inte att du, chefjuristen och enhetschefen för juridik förnekar den verkliga sanningen. Den verkliga sanningen, det vill säga svaret, finns där ändå. Jag citerar min favoritmusiker Lars Winnerbäck. Du kan spela hjälte och du kan spela dum. Generaldirektörerna och chefsjuristerna på Sjöfartsverket har spelat dumma i snart 30 år. Hur vore det om dagens generaldirektör Joel Smith och dagens chefsjurist Lisa Levander valde att spela hjältar? Det är ert eget val. Ni kan själva välja att spela dumma eller att spela hjältar. Välj rätt denna gång. Stockholm den 7 februari i rättvisans och sanningens år 2024. Åsa Myrberg, målsägande till Dan Myrberg. Och det här skickar jag då för kännedom till Kung Carl 16. Gustav talman Andreas Norlén, statsminister Ulf Kristersson, försvarsminister karl oskar Bolin och Paul Jonsson, utrikesminister Tobias Billström, Försvarsmakten, Commander in Chief, ÖB Mikael Bydén, GD Mikael Granholm, chef för Säkerhetspolisen Charlotte von Essen ställföreträdande generaldirektör Jonas Bäckstrand på Statens haverikommission, Sjöfartsverkets representant hos Statens haverikommission, utringningsledare Jörgen Sachau, rikspolischef Petra Lund och hennes kansli, vice riksåklagare Katarina Johansson velin och hennes kansli, statsåklagare Anders Parmas och hans kansli och ICC i Haag. Jag undrar det här när generaldirektören Joel Smith säger att jag ska vara ödmjuk är det någonting som frimurare ägnar sig åt? Ödmjukhet? För frimurarna på nätet har också sagt åt mig att jag måste vara ödmjuk. Så att jag undrar, var kommer ödmjukheten ifrån? Och vem bestämmer att jag ska vara ödmjuk? Jag har väntat i 30 år. Jag är inte ödmjuk längre. Jag har varit ödmjuk i, i 29 år. Men det är slut med den delen nu. Jag är 64 år. Jag är inte ödmjuk. Jag är förbannad. Så är det. Och Sen ska vi titta på något mycket, mycket märkligt. Eh, idag pratar vi om, väldigt, väldigt mycket om civilt försvar. Vi ska alla ställa upp. Vi ska ut och kriga och vi ska ha vapnen i handen och försvara vår demokratiska rättsstat Sverige. Nu har vi ju ingen demokratisk rättsstat att försvara så jag förstår inte varför vi vill, skulle vilja försvara det. Men det intressanta med det här, den 15 december 1994 så beslutade Sveriges regering, i det här fallet var det Ingvar Karlsson att de omkomna i katastrofen absolut inte skulle omhändertas. Man skulle inte heller göra några försök att omhänderta de dödas kroppar. Och det här var då den 15 december 1994. Samma dag, den 15 december 1994, så hittar man på en ny lag om civilt försvar. Lag 1994 kolon 1720. Vad var regeringen rädd för den 15 december 1994? Var de rädda för samma sak som de är idag år 2024, det vill säga 30 år senare? Den här lagen om civilt försvar la man ner år 2006, den första september 2006, då, gick, då var det ingen fara längre för <laughs> det civila försvaret. Men nu har vi gjort en ny lag om civilt försvar, 30 år efter att Estonia förliste. Vi kan då se att när man, samma dag som man beslutar att de omkomna absolut inte får omhändertas, den 15 december 1994, kommer den här lagen till. Idag, 30 år senare, när jag vill omhänderta min pappa, så kommer en ny lag om civilt försvar till. Hur kan det komma sig tror ni? Vad är regeringen rädda för? <laughs> jag tror inte att de är rädda för mig. Jag har inte mycket att komma till, men de kanske är rädda för oss alla. Vem vet? Tack för att ni lyssnade idag. Imorgon ska vi prata om civilt försvar. Och vi ska prata om Röda Korset och vi ska prata om Säkerhetspolisen. Jag ställde några frågor till Säkerhetspolisen igår när jag fick veta att Sjöfartsverket alltså var en säkerhetsmyndighet inom det totala, ja vad hette det, det totala försvaret eller var det nu glömde jag bort, men det totala civila försvaret Nej, Totalförsvaret heter det. Sjöfartsverket är alltså en säkerhetsmyndighet inom Totalförsvaret. När jag fick veta det tog jag då kontakt med Säkerhetspolisen, och Säkerhetspolisen svarade så gott de kunde i morse. Men det blir för långt, så jag tar den delen imorgon. Imorgon I morgon blir det då Totalförsvaret, Försvarsmakten, Röda Korset och Säkerhetspolisen. Tack för att ni lyssnade idag. Vi hörs vidare imorgon.